Idag ska vi titta lite på det här med atommassan. Och vi börjar titta på väte. Och det finns faktiskt 7 olika väteisotoper. Men naturligt förekommande så är det bara de första 3 som finns. Och de är ju H1, vanliga protium eller lätt väte. Och de har ju en atommassa på 1,007825 U. Så långt så bra. Sen finns det ju då deuterium, tungt väte. Och den har en massa som är ungefär dubbelt så stor, 2,014102 U. Och det har att göra med, här finns det ju bara en proton och en elektron. Här har vi både en proton och en neutron och en elektron. Och sen har vi ju då tritium som har 2 neutroner. Och där har vi en massa på 3,016049 U. Och tittar du nu i ditt periodiska system, ja, då står det ju att en väteatom väger 1,00794 U. Hur kommer det här sig? Och det är egentligen så att vad man måste hålla i minnet är att de här 3 förekommer inte lika mycket i naturen. Utan tittar vi på hur mycket som finns i naturen, ja, då ser vi att 99,9886% är vanligt protium, alltså enkla isotopen H och väte 1. Och bara 0,016% är deuterium. Och det här, det är bara spår. Det behöver man inte ens räkna med. För det är en försumbar mängd. Så hur kommer vi från de här 2 siffrorna hit? Jo, vi får helt enkelt räkna ett viktat medelvärde. Och det gör vi så här. Att vi tar 0,99986 gånger 1,007825 plus 0,000 1164 gånger 2,014102. Och när vi slår in där på vår inräknare, ja, då hamnar vi på 1,00794 U. Med andra ord, det värdet vi förväntar oss var en genomsnittlig, det här är alltså genomsnittliga värdet i det som står i periodiska systemet för de miljarderna vi har. Och de här proportionerna, ja, de är i princip konstanta var du än går i världen. På alla grundämnen. Vad som skiljer sig är att de sista decimalerna varierar lite för vissa grundämnen. Inte för något som väte som cirkulerar så otroligt mycket. Men däremot mineraler eller ämnen som järn och så vidare. Där kan det variera från ställe till ställe. Och det här utnyttjas till exempel av arkeologerna. Om de hittar ett bronsföremål från antiken, ja, då kan de titta var har den här kopparn troligtvis brutits. Var har tennet troligtvis brutits? Genom att titta på de sista decimalerna i isotopsammansättningen. Det finns även andra sätt som man kan använda isotopsammansättning. Kol-14-metoden som du säkert känner till. Den baserar sig också på vad som händer med isotopsammansättningen över tid. Nästa lilla fråga det här är varför alla elektronskalen inte fylls på helt och hållet som man kanske tror att de skulle göra. Och om vi tänker oss, vi börjar med argon som är nummer 18. KLMN. Vi gör en liten tabell. Då tänker vi argon. Ja, den kommer då att ha 2 stycken i K-skalet förstås. Den kommer att ha 8 stycken i L-skalet. 8 i M-skalet.
då är den full. Så långt, inga problem. Men vad händer när vi tar kalium nummer 19? 2881. Men M-skalet, hur många kan vi max få plats med där? Jo, där är det 18 som vi maximalt får plats med. Hur går det här till? Varför hamnade en elektron i N-skalet istället för att M-skalet fylls på? Och det har att göra med att elektronerna fylls på i det lagret där den lägsta energinivån finns. Och inom skalan KLMN så finns det olika energinivåer. Och det råkar vara så att de två första platserna i N-skalet, de är lägre energinivåer än de sista 10 i M-skalet. Så vad som händer nu när vi fortsätter med kalcium 20, 2, 8, 8, 2. Den alltså läggs på där först. Går vi sedan vidare till skandium 21. Ja, då händer det. 2, 8, 9, 2. Då har de lägsta energinivåerna i N-skalet fyllt och den lägsta fria energinivån. Det är plats 9 i M-skalet. Sen fortsätter det ju. Titan 22, 2, 8, 10, 2. Och det här är ju det som är de här övergångsmetallerna. Där vi fyller på i mellan. Vi fyller på det näst yttersta skalet. Och det här kommer att fortsätta ända upp till zink nummer 30. 2, 8, 18, 2. Och det blir ju 30. Så då har vi övergångsmetallerna. Gallium nummer 31. Ja, 2, 8, 18, 3. Och gallium, ja, det har ju då i grupp 13 har ju 3 elektroner i yttersta skal. De här elektronerna i det yttersta skalet, de kallas för valenselektroner. Och det är de elektronerna som är aktiva när vi har kemiska reaktioner. Det är då de elektronerna är med. Det är de som vi förlorar när det blir joner och så vidare. Och det är därför de är så jätteviktiga för de kemiska reaktionerna. Och det är därför de framgår av ett ämnes position i det periodiska systemet. Av dess grupp. Och det var ju det som först gjorde grunden för varför periodiska systemet såg ut så här. Det var ju de kemiska egenskaperna.